Hacke, Hacke, berätta. En senaste vinst, hur mår du just nu? Ja, jag mår bra. Alltid kul att vinna liksom. Hur var den här finalen? 7-4 mot Classic. Ja, var lite tajt i början när vi gick från i slutet som igår ungefär. Du, hur ska du fira det här nu då? Ni är vana med det här. Ja, men man tröttnar aldrig så att, det blir säkert nog väldigt bra. Så grattis. Tack. Absolut. Ja, vi kan titta varandra i ögonen, eller hur? Bra jobbat, gubbar! Alla bidrar idag, vi vinner enkelt till slut. Men vi kämpar till oss ett guld igen. Vi är historiska, va? Ja. Grymma. Nu får Helen. Ja, nu gör vi. Googla texten. Ska du med då? Kör vi bullshit där ute, helvete. Jag behöver inte säga det, jag visade det tycker jag, så att nej, finalen är riktigt roligt att spela och det är kul att spela avgörande och få hjälpa laget. Det var jämnt efter första perioden, sen drog ni ifrån. Vad sa ni då inför andra liksom, för att göra det rycket som ni gjorde? Nej, men det handlar om egentligen att vi skulle komma upp i standard. Vi vann mer närkamper och vi satte våra lägen när de väl kom upp. Och det var det som gjorde att vi ryckte ifrån. Speciellt var det ju närkamperna som vi började vinna istället för att förlora dem som vi gjorde i första perioden. Stort grattis. Stort tack. Vi ska snacka med någon spelare till... Jag skulle vilja snacka med Hassan Hayo, matchens lirare. Vi går bort till honom. Hassan, matchens lirare i finalen. Ja, precis. Hade du väntat dig det? Nej, faktiskt inte, men det är alltid kul att få den. Så är det. Berätta, varför blev du matchens lirare, tycker du själv då? Ja, men jag tror mitt hårda slit ligger bakom det. Jag hade bra energi idag och springer benen. Så det är det som ligger bakom det, tror jag. Du är fjärde Champions Cup-guldet för Falun. Hur stort är det här? Det här är ju grymt stort alltså. Vi kommer fortsätta ta guld, så är det bara. Ingen snack om saken. Stort grattis. Tack så mycket. En sista intervju med Johan Rehn. Gigant i målet. Du är också van att vinna guld. Var det svettigt idag? Ja, det var det. Det var ju tufft. Det var jämnt i två perioder. Men vi rök iväg i andra och det var bra det. Hur tänker du då som målvakt när de tar ut målvakten i slutet och ligger på med sex utspelare och faktiskt liksom in i reducering också? Ja, det är bara att försöka följa med bollen och hoppas att de inte kommer till skott eller att vi täcker ner innan de kommer till mig. Men det är bara roligt när de får lite press på en på slutet där och känner att vi ändå leder med 3-4 bollar. Och det ska vara mycket för att de ska kunna komma kapp på en minut. Hur firar du det här guldet då? Nej, jag vet faktiskt inte. Det blir flyg hem till Sverige snart och sen är väl upp och jobba imorgon bitti. Stort grattis. Tack så mycket.